Okej, grabbar. Sitter ni på passen nu, eller? Jo. Jajamän. Yes, läser man i sin position. Ja, redo. Ja, fint. Då går jag med Rocco här så släpper jag han snart. Avvakta, det är någon jävla ljud här. Jag vet inte vad det är som låter. Någon som har koll på var det där ljudet kommer ifrån? Ja, det är jag som låter som en brunstig älgtjurar, så tänkte jag så korna blir lite piggy bär. Så. Leif, för fan, håll käften när du sitter på pass. Vet du liksom ingenting? Ja, det låter utvecklingsstörd när du sitter och ylar. Alltså, hunden blir helt förvirrad. Men herregud, Tony, vem fan tar mig? Sen förvirrad hund. Ut på pass som fan inte har skilja på människa eller. Det är ju för fan störd i hubbe hundjävel. Men hövande, nu räckte. Kör igång igen nu. Och så, Leif, nu håll du tyst om det så att det förvirrar Tonys hund. Ja, ja. Okej då. Fan att folk inte vet hur man jagar.